från oss alla till er alla. Dra åt helvete. Innan vi börjar vill vi gärna säga från oss alla till er alla en riktigt god jul. Föreställningen kan börja. Kan ju fan inte festa så dagen innan fisk, Johan, alltså. Och bära ut dig på bilen. Men Fredrik, hur fan ska vi få plats med han i bilen? Han får ligga på taket, fan i mig. Han får hamna på taket. Oh, såg du hur de festade i stugan igår? Det är ett jävla liv de har. Oh. En sang kan vi, och en sang kan vi, och en sang kan vi. It seems like a freeze. Stumbling, I fell down and prayed on my knees. The ice wagon's coming to pick up the stiffs. Had a chat with an old one. He was gone in a jiff. And Santa and his reindeer jumped over the moon. So hush, little child, Santa's coming here soon. Too-ra-loo-ra-loo-ray, too-ra-loo-ra-lay, too-ra-loo-ra-loo-ray. It's a Christmas lullaby. I hope you grow up angry, just like your dear old dad. I hope you grow up brave and strong, not like me, all weak and sad. You said, Daddy, Daddy, you're stinking of booze. I kissed him and said, kid, I was born to lose. But you have the future and a big world to save, and I hope you'll remember all the love that I gave. Too-ra-loo-ra-loo-ray, too-ra-loo-ra-lay, too-ra-loo-ra-loo-ray. It's a Christmas lullaby. Oh, yeah.
Ja, Kalle. Så ska det tas. Så jävla snyggt. Jag skulle precis ändra en inställning på kameran. Så fick jag inte med hugget. Fan vad gött. Det var den, som, den var uppe innan va? Ja, antagligen. Den eller något annat. Jag vet inte. Vi ser hur en var uppe i alla fall. Kul att se. Ja. Christmas lullaby. Tooraloo-ralloo-ray. Tooraloo-ralli. Tooraloo-ralloo-ray. It's a Christmas lullaby. Par veckor sedan ju, men då hade vi inte vinterväder ju. Så vi tänkte klämma ihop lite klipp därifrån. Varsågoda. Falling snow.
tomtenissen kan också få fisk. Det är lite julafisk också, det är inte bara julbord. Det är inte bara julbord. I kväll ska vi ha julbord. High five for that! I'm the son of the day. I'm the falling snow. Ja, tack. Fy fan vilken pass. Ska vi gå ett extra gott med julmat nu? Vad fan var det? Såg du? Fan, det som rör sig där. Rött. Jag kan gå in. Ska jag gå in och kolla? Det får du göra, för jag tänker jävla inte göra det. Åh, Fredrik! Hjälp, Fredrik! Här kommer de! Fulfillment of their secret love.
like a bolt out of the blue. Vi önskar er en nästan onödigt god och kärleksfull